Vill du ta din golf till nästa nivå? Spana in årets mest träffsäkra nyhet, Garmin R10. Start it up! Skulle jag sammanfatta Garmin R10 tre punkter så skulle det vara 1. Statistiken. Genom att koppla sin smartphone till sin Garmin R10 så kan du spåra en mängd olika mätvärden såsom svinghastighet, bollhastighet, längd, spin, attackvinkel med mera. Dessutom får du en spridningskarta i appen över alla dina slag har varit. Det är sånt som vi golfnördar gillar att grotta ner oss i. 2. Spela in din sving. Med Garmin R10 kan du spela in videoklipp av din sving med all tillhörande statistik. Detta gör att du kan träna mer effektivt och enkelt analysera vad du behöver förbättra i ditt spel. 3. Golfsimulatorn. Spela över 42 000 golfbanor runt om i världen. Allt ifrån din egen hemmaklubb eller din drömbana på touren. Detta gör du direkt i Garmin Golf-appen eller E6 Connect-appen där du kan spela banor i 3D-renderad miljö. Värt att nämna är att du behöver teckna en prenumeration för att få tillgång till golfsimulatorn. Ja, men vem passar Garmin R10 för då? Jo, jag tror att den här produkten passar perfekt för golfaren som vill få ut lite mer av sitt spel och grotta ner sig lite statistik. Oavsett om du slår på ranchen eller har en slagmatta ute i trädgården så kommer du kunna spela golf otroligt smidigt med den här produkten. Är du intresserad av att skaffa en Garmin R10? Besök dormi.se eller ett dormi varuhus nära dig. Så ses vi!